Ja. Och här är då sista B-finalen. Klassen över 14 år iväg. Så kommer då Kasper, David, Robin, Oskar, Christer, Gabriel ut då från andra böjen då. Ut på andra sträckan mot andra böjen. Det ser ut som att det är Kasper som har tagit en liten ledning nu här. Ut på tredje sträckan då kommer de här då. Kasper i en liten ledning före David, Robin, Oskar, Christer och Gabriel då är de övriga i fältet då. De är i tredje böjen nu här. Och nu på målrakan, jag säger att det är Kasper som har fortfarande en liten ledning mot målet då. Sen har vi då David, Robin, Oskar, Christer och Gabriel i övriga fältet in mot mål där. Och det var sista B.